det bara råkade bli att jag skulle egentligen hjälpa en god vän, en gammal motorcykel, och sätta den i stånd. Och ju mer jag skruvar, ju mer tyckte jag liksom att den här vill jag ha. Sen började jag så smått prata om det. Sen fick jag ner Ann-Christine i sidovagnen och hon blev sådd. Och sen blev det så. Den vägen är det. Jag har ju aldrig sysslat med någonting där som motorcyklar är med i bilden, men vi tyckte ändå att det lät rätt spännande. Det var bara en tur runt gräsmattan så blev jag såld. Varje onsdag är det en träff i smyge och då är vi ju där. Jag har eget bord, kaféet i hamnen. Fikar vi och snackar skit och snackar motorcyklar. Man träffar ju väldigt många människor som är trevliga och som har samma hobby. Och då ofta möter man ju dem ute på med olika tillställningar. En helt annan upplevelse att köra motorcykel ute i en skog och sitta i en bil med dofter och man ser mycket mer. Upplever naturen på ett helt annat vis. Jag har haft båt som intresse tidigare. Det var en tjusning det också, men jag föredrar nog detta. Sidovagns motorcykel. Sidovagns motorcykel. Sidovagns motorcykel. Ja, en ganska lång tur på. Vi hade varit ute här en dag på 10 mil. Och sen så stannar vi någonstans och tar en eftermiddagsfika. Hon stoppar ner mig helt kallt. Jag protesterar med allt, men jag kunde inte komma mig ur. Hon hade kickat igång och vagnen var ju så trång, så paniken inom mig låg på lur. Sen var det jag och jag var. Det var åtminstone en tur i veckan, kanske två, kanske tre. Vi kör när det är roligt och väder tillåt. Det är många kvinnor som kör, men inte med sidovagn, det är inte så vanligt. Jag tycker att det kunde vara lite mer kvinnor med. Oftast är det männen själv som kör upp och träffarna. Och även om man träffar folk ute på turerna så är det mest män. Sidovagns motorcykel. Sidovagns motorcykel. Sidovagns motorcykel. Ryska grejer är inte så där tillförlitliga. Så vi ville ha någonting lite bättre. Så vi gick in på internet och tittade och hittade. Lite modernare, men ändå äldre. Den 86. Den ser ju då 20 år bättre ut än den från 93. Ryssen är mycket att skruva på, ja. Det händer saker hela tiden. På en väg går man bara ut, startar och kör. Mycket arbete med att skruva på den i alla fall. Men det kan kort, så att det behöver jag inte bry mig om. Den tillverkas ju fortfarande, motorcyklar med sidovagn. Så att du kan köpa en ny sån cykel idag för 60-70 000. Komplett med sidovagn. Det tar ju mycket tid så att säga, men det är bara positivt. Så att man har fått en meningsfull sysselsättning så att säga. Vad det gäller Kurt så tror jag inte någon har blivit förbannad. Han kan hitta på det mesta. Så det är roligt också. Sidovagns motorcykel. En sidovagns motorcykel.